Glasögonsjön, den stora, söndag morgon. Det händer grejer. Kör lite mete och de käkar ju upp degen, det gör de. Jag kör deg idag. Jag hade inte tagit in någon mask eller någonting, jag ville bara sticka iväg. Så jag slängde ihop snabbt lite deg. Men de käkar ju. Och jag har gett dem, börjat att ge dem lite stora bitar och nu är de på igen. Gett dem lite stora bitar för att sen gå ner till små, små kulor. Men då har de ju ändå fått ett intresse. Och då vill de ju ha det. Försöker lura dem lite grann. Försöker vara listigare än fisken. Jag tror det är det som gäller. Kan jag vara det? Kan jag lyckas med det, tror precis vid trädkron eller buskarna här vid sidan i vattnet. Vi ser. Kan vara med på något någorlunda mothugg sen. Överlistad igen. Inte sista gången. De är så snabba.
Känns som jag måste ut och kasta av mig lite nervositet inför matchen i eftermiddag. Det vakade nog grymt där borta innan. Någon öring var uppe och vände i luften och bara plaska. Han gjorde magplask deluxe. Det ser ut att kunna bli riktigt oväder när jag stack ut. Men det ser lite ljusare ut, men det skulle ju bli kassväder sen. Jag var egentligen på väg bort till ställa mig under en bro, men så såg jag att det helt plötsligt så sken det upp. Så att då tänkte jag att nej, men då sticker jag upp till Glasögonsjöarna. Ställ mig här lite grann. Med mig kaffe. Termosen. Men glömde bulla i bilen. Hur bra är det då? Det vakar skitstort där ute, gjorde det. Se om jag har någon där nu. Sanna optimisten. Det ser ut som det är en val uppe på ytan där borta och gör avtryck. Helt grymt. Vilka vak. Jag plötsligt bara börja vrålvaka. Helt sjukt vad det börjar slå där ute. Liksom från ingenstans. Den där borta, den stora, håller på fortfarande. Den kommer dit bort.
får inte glömma av att jag har mitt lilla abborrmete här också. Oj, vad det slår det. Nu slår det så riktigt vakt där inne i den lagunen. Kallar vi kallar då. Ger dem fortfarande. Jag matar dem lite granna. Sen ska det bara bli små prickar, va? Nu har de deras intresse här. Ett gäng. Den taktiken kan slå sig. Man får trampa sönder spöet med. Det är typiskt mig. Man lägger ett spö och så satte jag foten på där. Jag var riktigt nära där med. Ja, nu napp. Oj, jävlar. Ja, de är på den direkt, vet du. Det är ett intensivt fiske. Hela flötet var under vattnet. Men de fick inte med sig någonting. Vi kör på samma igen. Det är det man håller på med. Med dubbla fiske så är det ju svårt att hinna med alltid med mothugget. Jag får ta det. Det är kul, det händer någonting i alla fall. Det är lite, där är han på, där är han på. Fick de maten, tror jag. Det verkar avtatt. De brukar dyka på ganska snabbt annars på en gång där. Jag tar hem och kollar. Jag har hunnit leva hem den här. Så om jag ställer er där så får jag med både och, va? Sjuka vak där borta med. Ta något kast där och in i viken där. Fortfarande megavak rakt ut där. Tror jag köper den. Han verkar stått där en stund och bara käka någonting. Jag käkar mitt bete då.
det blev ju riktigt fin dag ju, eller morgon. Det var helt kolsvart, så här mörkblått. Kom från Göteborg, självklart. Men nu vart det ju mer vita moln. Jag hoppas att det var det som drog förbi, som var ovädret. Det var uppe i luften där borta. Det är nog den sjön här, utav de sjöar jag har varit vid i Borås, som det vakar mest på. Grymma vak alltså. Inga dåliga. Det verkar vara 3-4 kilos alltså. Man ser dem kommer upp och vänder. Jag har glömt av, vad heter det? Metet, helt och hållet här. Nu går jag ner betydligt mera än tidigare. Och vi ser. Det borde väga över till en fördel för mig och en nackdel för fisken, när de får en sån liten bit som de bara vill ha, va? Men de är jäckliga på att suga till sig den där degen, i det här fallet betet då. Jag kastar nog lite fel rakt ut, ja, för jag det har huggt här vid kanten mera. Jag tror att vi ska satsa på det. Det kan man få hålla på.
Alltså, ni åkte ut för en 45 minuter sedan. Så såg det nog fruktansvärt illa ut. Där borta kan vara lurigt. Men kolla, här har vi den. Solen i Borås. Alla älskar solen i Borås. Ja, du ser. Perfekt ju. Inför Djurgårdsmatchen i eftermiddag. Oj, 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 oj. På att trilla i sjön. Och vi får nog action i flötet här då. Det verkar segt där. Oj, oj, oj. Megavaket upp och vände sig. Airborne. Med grymt nyfikna vad som sker på ytan, de där rackarna nu. Då snackar vi inte småborrar. Stativet är lömskt. Med en annan avbitare idag.
Var ligger den då? Ligger bilen. Den här tången. Det är inte bra. Degiga fingrar i alla fall. Det ser ut som jag varit bagare i natt. Så. Kör vi en två halvslag där. Dubbelt. Som jag brukar göra. Det är bra att fortsätta med det. Och bilen har jag faktiskt inte långt bort i och för sig. Den står precis här nere. Nu blir det där blänket. Ska vi upp... öringar eller någonting, de som... man vill ha här. Det var lite ombytlig. Nu är det jäkligt ont om platsen här. Helt plötsligt. Det är en av de bättre bryggorna ändå. Kameran stod bra förut här. Här kan den vara med. Baka. Liten kaka. Glömde mina glasögon i bilen också. Jag tror inte jag ska behöva dem, för det var ganska mulet. Det har varit rätt gott att ha haft dem nu. Och, den syns ju väldigt bra i vattnet den här. Rör om rätt bra. Jävlar. Nu är det metet som påkallar. Nej, för nu var jag inte med faktiskt. Nu var det otajmat när den högg den där. Jag var precis ute med den andra. Det är såklart jättenackdel
Man blir inte lika engagerad i... När man håller på med två grejer samtidigt. Särskilt inte med degen. För den nyper de liksom av. Så skickliga är de. Mellan där då. Herregud, säger jag. Kom in emellan träet och en ett järnrör. Nu ligger den ganska långt åt höger där. Jag engagerar mig lite i metet här, för nu här käkar de hejvilt. Oj, oj, oj. Värsta vaket. Igen. Nej, nu är jag lite osynkad. Nu står jag och håller på med metkroken. Ja, baka en liten bulle till dem här. Nej. Oj, oj, oj. Nu är de precis här. Och vakar. Riktigt nice vak. Såg hela fisken. Silvret bara uppe och visa sig. Så snyggt. Bara blänkte till när han hoppade upp.
på ytan. Ja, men det känns som jag tror ändå på det här blänket. Jag sätter er. Det får leva sitt liv i sidan om den metet där. Inget att snacka om. Ge en påfyllning. Orörd. Jag får ligga där och guppa lite i sidan av. Nu måste vi kasta lite. Jag har inte ens hunnit servera mig mitt kaffe. Vad gör du då? Fan, det nappar där och det slår och vakar ute, så när ska man hinna med kaffet egentligen? Så gott. Jag hade inte tömt den termosen alltså. Jag hade inte tömt den från igår. Gjorde det i morse. Det var fullt drickbart i morse med. Riktigt het där nu. Vänta lite grann. Bränner sig.
ta lite kast in i viken där, va? Jag blir svettig nu. Det är varmt. Det blir högt, men inte långt. Sicken dag. Va? Sicken morgon. Ni som inte har kollat de tidigare filmerna när man varit här uppe på Glasögonsjöarna. Det här är Stora Glasögonsjön. Bortanför, där borta, så ligger en liten sjö. Det är alltså bara typ 15-20 meter emellan dem. Och här uppe går Riks 40 från Göteborg till Stockholm, motorvägen. Precis 100 meter ner här, på andra hållet här. Och vi är vid Borås lasarett, ligger också 200 meter upp här. Så att där är var vi är. Och det är alltså i stort sett mitt inne i Borås. Mellan två bostadsområden. Hulta och Hässleholmen. Så vill man åka hit, om man inte bor i Borås och inte känner till det, så googla på Glasögonsjöarna eller Hässleholmssjöarna.
Jag tror jag kan hålla mig att kasta ner här i viken, för att jag har vakat rätt bra där nere, så det är liv här nere. Grymt liv. Grymt liv, sa grisen. Men få upp en gris kanske. Nej. Jag är glad om jag får en liten borre. Bara få någonting som man känner det där goa. Du. Men annars, komma ut så här en söndag morgon. Ta med sig en kaffe. Helt underbart ju. Oj, jättevak mitt på sjön. Vi är så nära där vägen går och så upp till lasarettet. Så man, det går ju rätt mycket bussar här från både Hässleholmen och Hulta. Så att man hör till och med när de ropar ut nästa hållplats i bussen. Lasarettet då, va? Borås lasarett. Så att det är så högt så det ekar ju inifrån bussen och ut hit. Fel spö.
lägger den där lite. Oj, se. Jag har koll på grejerna där. Thank you.
Värsta trasslet. Det är sånt som händer. Kastar inte ut den linan hela tiden, så trasslar det sig. Vi får se om vi kan göra något annorlunda. Sista rycket. Nu har fått sin chans den här. Den kan inte klaga på det i alla fall. Inga. Åh. Jag saknar mina briller. Ser inte alls vad vi är. Men gud. Den är helt topplös den här. Kliar det bakom örat. Där ska den in. Hur svårt ska det vara? Så. Och så. Åh. Jävla. Någonting som kryper nästan in i örat också samtidigt. Det var inte idealiskt. Så. Där har vi den. Åh, vad jobbigt. Jädra kli.
bättre. Vill du? Vad ska du göra? Jag är så ivrig på att fläta sig kring flätinan där, så kan du göra det. Ett extra varv där. Ingen fara. Där. Nej. Jag klippte av nu då. Det är att jag har inga, alltså dålig syn på detta nu. Herregud. Så. Klart det går att kan jag gå in och vända på första bästa sten, så hittar man ju med säkert mask där inne. Det är ju inte svårare än så. Man behöver inte stå hemma. Det är inte avgörande. Det är bara att gå 2 meter in i skogen så lär det finnas mask. Där ute är vi, tror jag. Eller tror. Jag ser ju här från mitt håll såklart. Men jag ser inte riktigt i kameran. Men vi är där ute. Vi är där ute. Jag ska sätta ner bromsen lite. Jag ser inte för mycket. Det blir nog rätt bra. Där. Åh. Ta en kaffe till. För att öga på den med. Där, precis där. Jag vill bara se den bara försvinna nu. Hur länge har vi varit här då? En timme och 13 minuter snart. Fortfarande riktigt het kaffe. Oj, oj, oj. Gott. Oj, oj, oj. Värsta vaket. Uppe och vände hela tiden är de. Amen. Det är den här julafton. Tycker de att det är uppe och äter eller fångar lite grann protein. Degmete. Det var bland det första man höll på med när man var liten. Tog vi och tällde såna här, de grenarna, de är sega rackare, så lindar man bara på. Så gick man ner till ån och meta. Ja, en riktig slack lina där. Ska ju vara mer spänd lina. Än detta ska jag ha lite bättre kontakt egentligen. Men nu just nu dricker jag kaffe. Inget får störa mitt kaffedrickande. Inte ens fisket. Nu är jag bara åskådare. Har jag sagt att det är en underbar morgon? Oj! Se vågen där. Det blev som där. Han simmar där. Simmar uppe vid ytan. Det håller handen för. Man såg ett par meter bara ryggvågen där från fisken.
Riktigt nice. Kan ju faktiskt sätta sig lite. Åh, riktigt avkopplande. Börjar bli varmt. Jacka. Det var riktigt befogat med jacka för ett par timmar sedan. Jag får hålla ut lite grann. Nej, hugger inte lika bra där ute, det är klart. Här inne är ju småfiskarna, de går ju ut. De vågar inte vara där ute, och vet om då är de, då är de sitting duck där ute. Utan de står ju här inne vid vassen. Fast det inte är någon vass, näckrosorna. Står de där och så går de ut lite grann, ett par meter, och äter och ser någonting. Säkert, de leker lite här ute och sådär. Det kan vara något stim med abborrar. Annars så tror inte jag att de vågar se ut där, utan där ute är ju lite större predatorer. Brukar alltid se här nere. Här har de ju klippt vass eller näckrosor, va? För att det ska vara lite snyggare, verkar som. Här nere brukar man ju kunna se när solen ligger på så här. Småfisk om inte annat, eller lite abborrar går här. Men för tillfället verkar jag vara stendött just här. Så nu har jag druckit en kopp. Vi kan dra den där åt lite. Det är lite mer aktivitet där borta. Ja, det var ju inte alls långt, men jag kunde inte snurra bättre, för jag har 15 meter hög vegetation jämte mig precis. Så det blev inte något superutkast. Men visst kan det nappa ändå.
Jag hade ju visst glasögon med mig. Kolla i fel ficka innan. Det var ett riktigt bra vak där ute. Det kommer en våg där borta med. Mot. Vågen går mot mig här. Har inte veppat på en liten stund så tar jag hem, för vi ser så att det sitter kvar bete. Drålande upp lite.
där ute. Tio är klockan nu. Stämmer det bra att vi har varit en och en halv ungefär här?
Det är tur i alla fall att man fått uppleva en sån här underbar morgon. Oj, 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 oj. Först upp en gång över vattenytan, ner och så upp en gång till. Dubbelhopp. Amen. Nej, jag får nog kasta lite grann. Batteriet börjar ta slut nu. Men jag kommer vara kvar här och kasta så får vi se vad som händer.